Vi ska idag måla vatten som bakgrund till våra simmare. Och då behöver du ett tidningspapper att ha under din simmare. Du behöver pappret som du har målat simmaren på. Du behöver vit kladdkrita. En mugg med vatten. En bred pensel. Och målarfärg. När vi ska måla vattnet ska vi börja med att göra mjuka linjer med hjälp av en vit kladdkrita. Och då börjar man upp i ena kanten. Och så gör man en mjuk böljad linje som går ner till andra kanten. Och så fortsätter man så och gör mjuka linjer som går som vågor fram och tillbaka över pappret. Och sen gör man även mjuka vågiga linjer åt andra hållet som korsar de linjerna du redan har gjort. Så att vi får olika stora rutor på vårt papper. Och så fyller man hela bakgrunden med vågiga mjuka linjer. Så börjar jag och gör mina linjer. När jag kommer fram till simmaren så får jag stoppa linjen när den nuddar min simmare, om jag inte vill att det ska se ut som vattnet är ovanför honom. Så har jag täckt min bakgrund med vågiga linjer. Nu ska jag plocka fram vattenfärg, pensel och en mugg med vatten. När vi ska måla så är det också bra att ha en bit papper så man kan lyfta bort lite färg. Börja med att blöta penseln. Sen kör du den runt på färgkakan så här. Det ska vara ganska så mycket vatten. Man kanske får doppa penseln i vattenmuggen och ta lite mer färg. Och sen så penslar vi på över hela pappret. Ända ut i kanten. Och sen får man doppa penseln i vatten. Ta lite mer färg. När man har kört över hela pappret kan man använda sitt papper och försiktigt dutta ovanpå sin simmare för att få bort lite färg. Om man vill få till lite olika nyanser kan man blanda i lite grön färg också i vattnet. Så kan man lägga på lite mer blå om man vill. Och vill man inte ha vattnet så att det ser ut som det ligger ovanpå simmaren så får man ta bort det.